här huset är ju fullt med Liljefors. Man kan säga att det är Liljefors bästa målningar. Under 1890-talet utvecklas och förändras konstnären Bruno Liljefors måleri. Och det är under den här perioden som Ernest Thiel köper sina första fyra verk av konstnären. Men Thiel är mer intresserad av människan bakom verken och vid sekelskiftet inleds deras livslånga vänskap. 1901 köper Thiel 19 verk av Bruno Liljefors på ett bräde. Det här gör att Liljefors kan arbeta i eget tempo, som var Thiels första önskan, avsikt med sina inköp, alla inköp. Att underlätta för den här konstnären, arbetaren, målaren. Thiels samling måste för Liljefors själv ha varit så att säga, summan av kardemumman. Och det är det faktiskt. När man går här och tittar på tavlorna så är de hisnande bra. Han syftade till en total upplevelse av naturen med alla sinnen. Liljefors vatten, det kluckar alltid eller fräser eller tiger ibland. Och det där gör att målningarna blir så mycket mer levande och innehållsrika än son som hade bara en teknik. Det uppstår någonting av en slump och är det bra så får det vara. De är kolossalt olika sinsemellan de målningar som finns i Thielska galleriet. Det är en stor variation. Man kan lugnt påstå att det här är bland det bästa som Liljefors gjorde under de här åren. Mellan 1896 och 1907 är den sista målningen gjord i Thielssamlingen.